käck liten konstruktion. Har du lust att berätta lite om den? Ja, det är en fabriksgjord. Gjord i England någon gång på 80-talet. Jag vet inte, kan det årsmodellen. Den är ju avsikt för handikappade. Tillverkas faktiskt fortfarande. Gör de. Fast lite rundare och smäckrar form. Ja, de har inte spelat om, men vi kör ändå. Vi har en motstånd som står på torget där. Nej. Riktig värld. Han har lovat att köra med den här dragracingen igen. Om det inte regnar för mycket då. Vilken tid ses vi där borta? Absolutely.